Mina fördomar och det, mitt stora motstånd och den här kampen den här sommaren, det handlade ju mer om att någon slags intellektuell högfärd. Att kristna är snälla, trevliga och vänliga, men de är tyvärr inte så begåvade som jag. Bra att det var någon som sa att var femte svensk tror på att det finns något andligt. Mm, mm. Och vad tror du är det som gör att det blir så laddat, just det här med att hej, jag är kristen? Därför att den kristna tron är utmanande på ett annat sätt än någon slags allmän andlighet. Därför att när du säger att det finns något andligt, då är man kvar i, tror jag, att, och jag kan bestämma vad jag vill ta till mig. Men alltså när man säger jag är kristen, då har man faktiskt lagt över beslutsrätten till Gud. Och det tar emot för nutidsmänniskan. Nåden är svår att ta till sig för människor som är vana vid att det finns inga fria luncher. Man får ingenting gratis här i världen. Man måste kämpa, man måste anstränga sig. Hur ska jag då kunna bara säga tack? Jag tar emot Guds nåd. Mm.